kommer Kajlina. 27 minuter över tre, tisdag den 30 maj. Kajlina promenerar ut i friheten från häktet i Umeå och möts av sin syster. Det är på en månad när 13 år sedan han greps. Jag är glad. Jag vet inte vad jag ska säga. Ja, nu är det över, äntligen. Överfallet på de två bröderna i Karlamark var sällsynt brutalt. Den 57-åriga handikappade brodern hade legat bunden i 1,5 dygn när han hittades av hemtjänsten. I lagern hittades den äldre brodern i ihjälslagen. Han blev 59 år gammal. Den överlevande brodern pekade ut en man som bröderna gjort konstiga affärer med, som kostat dem så mycket pengar att de till sist betalat en större summa för att bli av med honom. Men en man som kände både den utpekade och Kajlina vittnade om att Lina planerat att råna bröderna, och Lina dömdes till livstid. I december fick han resning och en ny rättegång efter 13 år som fånge. Vi såg ju själva under rättegången, jag kunde inte ens gå en trappa utan att vara bojad till både midja och händer och så vidare. Så det är skönt att slippa allt det här, och jag har inte riktigt akklimatiserat mig i det. Men jag hoppas att jag inte har blivit institutionsskadad så att jag kan komma in i det ganska fort då. Han har tänkt på skadestånd och nämner sina barn i det sammanhanget, och att tiden inte går att ersätta. Jag tänker väl lite grann så här också, att jag tror inte någon av er skulle vilja gå igenom det jag har gått igenom för 1 miljard kronor. Så att det står ju inte i proportion på något sätt, det gör det ju inte, va? Summa? Nej, jag kan väl säga en summa. Jag tror jag hamnar mellan 20 och 25 miljoner. Han vandrar ut i friheten med bara en plastpåse med en spikmatta med sig. Det känns nog lite ovant. Jag hade någon cykel med. Ja, cykel. Jag tycker vi går och börjar där. Ja. Ja. Så kommer vi på under vägen. Ja. Nu börjar vi gå under blå himmel. I kväll reser han till Småland med sin syster. Den 15 juni kommer hovrättens dom, och han har en dröm om framtiden i frihet. Det är ju ingen hemlighet, så jag kan berätta liksom att jag kommer att flytta ner till Kanarieöarna, till El Hierro, en liten ö som är väldigt i framkanten på förnybar energi och sådana här saker. Så att jag tycker det verkar vara en väldigt spännande plats att bo på överhuvudtaget. Så det är dit jag åker i alla fall först och främst. Så får vi se om jag kan leva där. Det tror jag säkert kommer att gå jättebra. Här i studion finns nu Hasse Aro, kriminalkommentator. Hur ska man tolka det här frisläppandet? Kan det finnas andra tänkbara alternativ till att han är oskyldig? Alltså, huvudtolkningen är ju att rätten kommer att finna honom oskyldig, och det är därför de släpper honom, och det förstod de tidigt. Men det finns en alternativ tolkning, nämligen att de kanske tycker att han är skyldig men att straffet är för högt och vill sätta ner straffet, och i praktiken har han då redan avtjänat det eftersom han har suttit inne i 13 år. Den möjligheten finns, men den tror jag är väldigt liten. Och då får han inget skadestånd? Då blir det inget skadestånd förstås. Men om han då frikänns, vilket skadestånd kan det bli? Ja, han nämnde själv här en summa på 20-25 miljoner. Jag vet inte, alltså det finns ju så väldigt få fall så att det finns ingen praxis egentligen. Men om man tittar på det senaste fallet, Joy Rahman som satt inne i 8 år och fick drygt 10 miljoner. Så om man använder samma formel så skulle det innebära att Kajlina skulle få 16-17 miljoner. Varför är det då så svårt att få resning som det har varit för Kajlina? Ja, det finns ju något slags inbyggt motstånd i rättssystemet mot resning. Och grundtanken är ju att allting ska ju vara prövat innan man blir dömd. Och för att få resning så ska det komma fram nya saker som omkullkastar det och som inte var känt tidigare. Därför är det så svårt. I det här fallet tycker jag nog att det här var ju tredje resningsansökningen han lämnade in. Och den förra så var det en oenig högsta domstol som avslog den. Så att han har liksom nött in det här. Och personligen tycker jag nog inte att det nya i den tredje var så omvälvande så att det i sig motiverade en resning. Om han nu frikänns, tror du att han kommer att förknippas med Karlamarksdådet för tid och evigt? Det tror jag han kommer att göra. Det finns bara ett sätt för honom att inte göra det, och det är om polisen hittar den riktiga mördaren. Tack så mycket, Hasse. Och mer om Kajlina i Hasses krimkvart i Nyhetsmorgon klockan 7:15 imorgon bitti.